Ja, det är då tisdag kväll och regnet står som spön i backen här utanför min arbetsplats, Riksutställningars hus i Visby. Det är november och jag har precis avslutat den första dagen inom Critical Exhibition Studies fjärde block. Och det är en högskolekurs i utställningsämnet. På svenska heter det kritiska utställningsstudier. Som vi gör tillsammans med HDK och ett 20-tal studenter från olika håll och kanter i Sverige och olika bakgrunder. Vi har samlats här i Visby för att arbeta med den som sagt fjärde utav femte omgången under temat det goda samtalet. Rörelsen emellan all research och alla planer, alla idéer, all produktion och den slutgiltiga produkten eller mötet, publikationen, utställningen. Hur man kan få ihop de två faserna. För så är det ju, det är ju oftast två stycken olika faser. Idag så har alla studenters individuella projekt varit i fokus. Och om man är intresserad av ett slags nuläge utav utställningsmediet så ska man sticka ner en fet termometer här i Visby idag för att förstå både den bredd och den dynamik och alla de möjligheter som finns inom vårt medium, alltså utställningsmediet, för att skapa mening och skapa möte och göra relevans och förståelse. Och undersökning, för att bara nämna några aspekter. Vi har delat in oss i tre stycken team eller lag och har arbetat med att försöka skapa rum i rummet för att kunna presentera och förstå varje students eget arbete. Därefter så har vi diskuterat och presenterat arbetet, eller vi och vi studenterna har gjort det i de här grupperna. Det är en, som sagt, mycket stor spännvidd i vad det är för typ av projekt. Det är allt ifrån projekt som förhåller sig till rum eller utställningar till projekt som är eller kan bli utställningar eller rum, men också mer processartade utredningar eller undersökningar. Vissa projekt är också undersökningar i sig, mer open-ended artade. Där kanske själva resultatet blir just en frågeställning. Vissa projekt är väldigt synliga, rör ljud, ljus, arkitektur. Andra är mer intellektuella om man vill, fundersamma. Det som jag tycker har varit särskilt intressant idag är att se hur viktigt just det goda samtalet är och hur viktigt det är att det finns tid och klokt utrymme till det. Som jag ser det är det en ynnest att jobba i den här miljön, alltså Riksutställningars miljö, som jag är verkligen gjord för att bedriva bland annat kritiska utställningsstudier i faktiskt. Det är just vad det är tänkt att vara här. Idag så har det ju, tycker jag, faktiskt visat sig att det faktiskt kan vara det också. Och då har man sett att det finns massor med referenser, korsreferenser och relationer mellan de olika projekten som har skapats just idag här. Och då tänker jag att så hoppas man ju faktiskt att ett bra utställningsbesök eller en bra utställning ska vara eller kan vara. Alltså en värld som man går in i för att förstå saker och ting, sig själv och andra tillsammans med andra. Och just att man är i någonting. Ordet för dagen, i alla fall i den gruppen jag har varit i, har just varit också immersive. Ett mångtydigt ord i högsta grad som har applicerats av gruppen i sitt rum i rummet också. Så nu är jag lite trött och nöjd och väldigt inspirerad och ser också fram emot morgondagen, som är den andra dagen av tre. Då har vi en gästlärare. Hon heter Tove Alderin och är utställningsformgivare och kommer att arbeta med oss under hela dagen i olika typer av insatser. Från presentationer till samtal, diskussioner, handledningar och workshops. Vi kommer att fortsätta med de individuella projekten som bas, kan man säga, särskilt för eftermiddagen. Och även använda de rumsligheter som då har byggts upp idag. Så en kortfattad avslutande summering här då ifrån ett regnigt Visby.
mycket inspirerande och rolig och dynamisk dag med mer smak. Tack och hej!